Norge är världens bästa land att bo i alla fall enligt brittiska Legatum Institute. Precis. De har rangordnat 142 länder och i topp så kommer då självklart Norge. Och vad gör vi då? Jo, vi ringer upp på för detta kollega Tone Bäckestad. Ja. God morgon, Tone. God morgon. Härligt att höra din röst igen. Åh, härligt. Det var inte igår. Hur är läget? Det är bra. Hur mår ni? Bara bra, tack. Ja, och vi blev glada när vi fick prata med dig. Du, alltså, du flyttade ju tillbaka till Norge. Du visste redan från början att det var världens bästa land att bo i då, eller? Ja, du vet, det är ju ett bra land att bo i. Men jag har ju haft det fantastiskt bra i Sverige och i Stockholm. Men det är ju roligt att Norge toppar listan över världens bästa land att bo i. Var det inte för andra året på rad? Men varför tror du att... Ja, det vet jag faktiskt inte. Det framgår. Jo, det är andra året i rad. Men du, varför är det så bra att bo i Norge? Utifrån, det beror väl kanske på vilka kriterier man har. Och utifrån det jag har förstått här så är det... Det att ha god hälsa, leva länge, ha mycket kunskap, alltså ha gått i skolan länge och en bra levnadsstandard, vilket vi självklart har eftersom lönen i Norge generellt sett är väldigt höga, mycket tack vare att vi är ett oljeland. Så jag tror nog att det är mycket det som går, alltså inkomst per capita och förväntat livslängd som är rena kriterierna. Men nu får du en chans att glädja oss svenskar lite extra då. Vad är det som är bättre med Sverige än med Norge då? Finns det någonting? Förutom med Tilde då? Förutom mina fantastiska kollegor så är det... Jag trivdes väldigt bra. Jag vet inte, jag kan inte riktigt sätta nödvändigtvis fingret på exakt vad det är. Men jag älskar Sverige och svenskar generellt. Alltså, det händer någonting med mig varje gång jag passerar gränsen och kommer till Sverige igen. Så även fast jag trivs bra med att bo här så har Sverige fortfarande ett extremt stor plats i mitt hjärta. Ja, det var härligt att höra. När du vill så får du komma hit igen, det vet du va? Ja, men tack snälla. Ha det gott. Tack för att vi fick ringa till dig, Tone. Hej då.